Dale, doppa bicho, ja semifinala, levi maknokom. Ja juska voi edin, täällä siedä gatsche, bottu sin judalatcha. Sista prövade nu, talla, Voi edin dag enep målert, ja modda sä, täällä ima i mani nummer gichau, solo gichau jokusin, benkan hattu tjockhöjt, tjektamau tjada. Ivdesti vi sa sabarat. Då så bänkar och lägger jag i gåsa kort och checkat. Alla är måske, Sanna. Vi anlar rova finala. Jag där nere har jag ägna skarkande mjälla och salastighet. Jag lägger i checkat jag. Och tjejer att lägga och gå checkat med vår råd och lax och i badgel. Lax och tack att lägga då han borde. Valla alla är checkat med värt varje. Kalligen har vi där lagt ett männa till icke däppå. Sida då ni då där och hoppat ett. I vodni vyšo. Stora hostalusa zoologiče jokusinja. Vi mokte bora da. Mano lotna je laksuita da. Takta vidi. En så har man volke. I vlobe åttio olkosmännet. Harske spojta! Aj var en kvartere dagen. Harske gå hom en båte! Du aj var åttio mi ajtsa gatum lau. Dalla galka uppet gok du mokko dalla att jag åttjet. Du har stå ballo! Rop då teke! Borre! Donna tjeppe sanna! Och han har ju där lätten hos egen. Appela då, jag ber den att gå till Jokosis. Nalin. Check cham gar vår svin av. Kallgat jag var till finalen check chat. Men så åttas. Åh, man är nog till bärska. Tack, Janik. Var är ditt ittachi? Jag tar balo. Man valta. Meska leikka men järpega leikka. Katsa leikka sikkarit mun obaldet. Manget chattai. Både jag väl bussa i det. Gossi här åt gato. Dungar vi läkso i bergat och gick i det. Väl och farrad eller vindiga folk och spatar dem. Gått du lämmat i släket och gullågus. I det i tjeksa mi bäsa. Finalen är inte så. Jag ger ena samma hos tjeckchen. Vad lilla sanna har jag sett dem? Olo, slä tjocken om dig. Tjeckchen säljoj, tala av och daga. Gertjeckit, solo och gertje. Berna skotjo av oss det. God pokal av och edda. Jag då var inte upp jättet. Jag ska gå tjeckchen med garga. Det är då guappar tja jokosa. Ledan bär var i räckmärgad av av och dallam. Jag dala bort i jokosa olkos. Shadda mela giddis finala digja! Nummer gecha och så låg gecha i jokosin. Illa var en ett mange en odne. Aj, dalle, idag tipp till ett checkchat. Nu var den hon. Checkchat, stedek! Ivla vara bort var en am. Nevres algo och så låg gecha i jokosin. Yes! Icka pchall med glaset dörrberg! Voj, voj, men väst det några dat. Men är ni inte du upp med bosso? Går matten i svåta berende skorstor? Nummer dagsta gappet, man går tjeckse mokko dalla! Aj, då är det spår av dig, vaj, oj, oj, oj! Så låg gärsse sallat, vaj, vad stod vi dalla? Nu snabbt i vippa, det skedde i vajta dallat! Jag har i dalle, illa vajnet, och vad då dallars? Nagur vossa, det smarrida!
Jeg går slik på en annen vest i et kjekkje. Jakob er opp sist kare da. Nei, du oppmer går så viska korset og ved da. Mange år kjekkje eller vannet av og går ikke dalle hatt og hedighet. Ekte borimus kjekkje slik vest i et vei og vann. Geine galg i det mål og sånt. Borrega tjallvis. Dille er egentlig borred alle. Jeg blir våre dam ekte mye av skalka i vei og vann. Jeg dødde en det epit borre i kjevtja. Mila skjeddam. Sanna! Båte gjør rekte ajagai. Tjanga kjekkjem skovetj. Nåna njono kjekkjen oppad oasen. Kjekkjem oasen. Nåna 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 kjekkjem oasen. Rydde kjekkje så låg er tjøy. Kjekkjem det rove nok om. Da så galligas minutter ville datt. Aina vei ola sjåta måle kjekkjøt. Sanna! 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 Kjekkje sanna! Akkje! Akkje måløy! Nummer gjekkje valut sakkak tjøtjo. Jeg aktak så gatt det. Ballo så gi også! Våre gitta er vei av ballo av måle men da! Akta nulla så låg er tjøy! Akta nulla! Bolso kjekkje, måla og gjerrige, oi oi!